Vi avgör först i femte perioden. Hur är det stå en sån här match? Nej, det gäller bara att vara fokuserad så mycket som möjligt. Vi får ju mycket powerplay och sådana grejer. Så att, man står ju på helt spännande tid naturligtvis. Men som målvakt gäller att fokusera på vad jag gör. Liksom, jag och Starkman spelar ju två olika matcher kan man ju säga. Han har ju sin match och jag har min match i matchen. Så att, det gäller bara att fokusera på sig själv. Och du var ju riktigt, riktigt stabil och räddade jättemånga svåra skott idag. Hur kändes det där ute på isen? Nej, men det kändes väl helt okej. Det var väldigt mycket konstiga studsar då tycker jag. Det var puckar som studsade fram och tillbaka och på höga klubbor och in och sådana grejer. Men det är så det blir i slutspel. Folk söker slänga in puckar på mål och det är lätt att det tar på folk. Det var ju första åttondelsfinalen. Hur upplevde du att laget var på isen, den här utespelare? Vi såg starka ut tyckte jag. Vi maler på. De kom ut starkt här i femte perioden tycker jag och skapade en del bra chanser. Men sen var det lite som proppen gick ur. Det var deras sista anstormning kändes som. Och jag är stolt över grabbarna. Vilket jobb gör. För ni kändes extremt starka. Framförallt kanske i femte perioden där. När ni verkligen skapade ett successivt mer och mer tryck mot Brynäs. Precis. Som jag sa, jag tycker de kommer ut starkt första 5-6 minuter och skapar en del bra chanser. Men sen tycker jag vi lägger i och skärper till oss lite grann och spelar som vi vill göra. Och grabbarna gör ett bra jobb. Och längst där bak då, du fick ju se Vejdemo avgöra. Måste vara ett ganska skönt ögonblick känns som. Ja, det blir ju ett eufori liksom när pucken går in. Man försöker ju så hålla sig lugn som möjligt i första matchen bara av tre. Så att, men naturligtvis jätteskönt att vinna och sen vet jag att vi är starka liksom och vi har kört bra. Så att, nej, hoppas vi tar med oss den här känslan till lördag. Härligt, då går vi vidare och kollar med Vejdemo. Vi tar en liten intervju. Lukas Vejdemo, segerskytt idag mot Brynäs. Måste kännas fantastiskt kul. Jo, men självklart. Det var riktigt jämn match och det var riktigt skönt att avgöra faktiskt. Vi som såg matchen, vi såg att du spelade relativt mycket under förlängningarna och du kändes väldigt, väldigt pigg även i bytet innan du avgjorde. Kände du också så? Ja, nej, men jag kände mig stark och tycker hela laget kände att vi var starkare och nej, vi skulle vinna den här och det gjorde vi också. Så. Och matchen annars då, hur tycker du att hur var känslan ute på isen där? För att ni fick ju en jäkligt bra start och sen kom Brynäs igen och ni tog över lite mer i slutet av matchen. Ja, vi har ju haft lite problem med det under tidigare säsonger då, när vi leder att vi släpper in lite lätta mål och de får hugg igen och så även idag, men sen tycker jag ändå att vi är så starka och är det starkare laget totalt sett över hela matchen tycker jag. Så jag tycker ändå att vi vinner rättvist. Och hur är det där också när ni fick en del powerplay under förlängningen? Är det skönt att ha det med sig? Ger det sköna moment i matchen? Jo, men självklart. Man får lite tryck och några bra lägen och då blir ju alla liksom på åt och man blir taggad. Så, nej, men det är klart. Det var synd att vi inte fick in någon där i powerplay också för vi hade några bra lägen innan att avgöra. Och nu då? Nu ser vi fram emot lördagens match där mot Brynäs på bortaplan. Precis. Nu är det bara hem och sova. Sen lätt träning imorgon och sen så ska vi slå dem på lördagen. Härligt, härligt.